Efter nästan 7-8 timmars bussresa har vi äntligen kommit fram till Ella. Yes. No, it's fine. Vi går nu på deras huvudgata här bak och letar efter lite middag. Sen ska vi sova. Och sen imorgon ska vi förmodligen till det kända tågspåret. Med den bussresan där så får man avgjuta en kall, stor, stark efterrätt. Vad säger du? Hon är där. Morgon. Nu har vi egentligen vår första dag här i Ella. Jag är just nu på väg mot ett trailer som heter Little Adams Peak. Lexi blev dessvärre, han blev lite sjuk. Så han är inte så trodde. Så hon valde att stanna hemma lite nu och chilla. Sova ut lite under dagen. Så skulle jag komma och hämta den sen, så skulle vi gå vidare till Nine Arc Bridge. Så ja, det är planen idag i alla fall. Det här var nästan en obligatorisk sak för mig att göra. Det är liksom att skoja bort det här. Den här utsikten. Bara avnjuta. Kan det bli bättre då? Jag fick egentligen upp henne ur sängen. Ja, jag sov ju bara 2 timmar i natt. Ja, lite trött. Men... Äsch. Nu är vi på väg till Nine Arc Bridge. Jag är jäkligt trött, inte sovit på hela natten för att jag blev ganska sjuk. Men vi bestämde oss ändå för att ta oss upp i sängen och gå och kolla på den kända bron. Mm. Tuff, tuff. Här kommer tåget Lexi. Nu ska vi vidare. Yes. Ska jag ta en till liten hike. Men det här är bro. Eller fint. Om ni inte riktigt kopplade det med de första videos. Här borstar man håret med en utsikt, ja. Nu är vi här på Little Adams Peak. Vi har på att ge upp många gånger. Gud vad blåsigt det var. Väldigt blåsigt. Ja. Men vi tog oss upp. Gjorde vi. Och när låg vi utan den här utsikten. Så håll igång. Så romantiskt.
Vi har inte vloggat så mycket igår, men... Du kanske märker något nytt för mig? Ett fint nytt halsband. Ja. Men vi vloggade inte så mycket igår i och med att vi var lite trötta och så vidare. Men idag så är vi lite turistar. Så nu är vi vid... Vattenfall. Vad heter det? Ravana Waterfall heter det. Mm. Och ska vi kika på det då? Så, det ska ja. Vi. Ha det gott. Bäst att du är försiktig, Lexi. Ja, sket mitt på gatan här också. Nu går vi här på Tea Factory. Så här är deras plantager och sen här tillverkas, ja, och Ceylon te då. Ja, något te i alla fall, men gott. Har du någon input? De här teplantorna som de har här liknar faktiskt väldigt mycket bara en vanlig växt. Men det är egentligen te. Det kan man inte tro. Ja, man får inte filma inomhus, men här ute får man. Och då berättade vår guide att de som inte dricker te regelbundet minst en gång om dagen, ja, det är här de låses in. Refuse tea room. Dags att du börjar dricka te då, Johannes. Masala chai. Nu har vi gått runt tillräckligt för idag. Ja, nu sitter vi på en barn och ska dricka milkshake och öl. Det är gott. Det är fel ölglas dock. Jag heter Ruby. Jag tycker det är skitcoolt. Kommer lite ut på näs. Och mig mer. Hej Ruby. Vissa dig. Det är frukost i Ella. Johannes är inte så mycket på humör idag. Han har inte fått sitt kaffe än, det är därför. Timmen. Det är ingen Shinkansen det här, eller inte? Det kommer ta cirka 6 timmar, men det kostar också bara 40 kronor för att snåla. Det är farligt. Så snåla är vi.